Så där med att lösa ODR med Taylor-serier, Frobenius metod. Så översikten är, om vi ska lösa ODR så har vi exakta lösningar. Vi har speciella funktioner kanske, Bessel-funktioner ska vi prata mer om sen. Och det här handlar om serieansats. Vilka basfunktioner ska vi utveckla i, när räcker ansatsen till och så vidare. Så vi börjar från början, lösa ODR med Taylor-serier. Vi tar ett relativt enkelt exempel som ändå täcker väldigt mycket av det vi kommer att vara intresserade av när vi ska lösa partiella differentialekvationer och reducera dem till ordinära differentialekvationer i en variabel. Så det här är en linjär, homogen, ordinär differentialekvation av andra ordningen med allmänna koefficienter som är de här tre funktionerna av x. En viktig fråga är varför betraktar vi bara andra ordningen? Varför fel med tredje eller fjärde? Och det är egentligen bara erfarenhet. För en ren matematiker finns det inget som är särskilt mycket bättre än andra eller tredje. Men erfarenhet vid fysik visar att vi ofta inte behöver mer än andra. När det gäller tiden så är det ganska klart varför. Om vi tar tredje ordningen i tiden måste vi ange inte bara läge och hastighet som vi är vana vid för Newtons lagar. Utan också acceleration som initialvillkor. Ett exempel är F lika med MA. Den här kraften är Abraham-Lorentz-kraften. Och den här differentialekvationen av tredje ordningen verkar ha kausala lösningar. Så att effekt ibland verkar komma före orsak. Vad betyder att en ekvation kan ha lösningar som inte har de egenskaper vi hoppas de har? Så vi gör de här antagandena. Linjär betyder det är inga kvadrater eller så på f här. Den är homogen, vi antar att högerledet är 0. Den är ordinär, vi antar inte partiell, inte fler variabler. Och vi antar det här med andra ordningen som vi just pratade om. Trots alla de begränsningarna finns det ingen helt automatisk algoritm. Den ser ju ganska enkel ut, men som sagt, det spelar väldigt stor roll vad detaljerna är i de här funktionerna a2, a1 och a0. Kanske närmast vi har till en algoritm med ansats med någon slags serielösning. Så vi antar att f är av den här formen. Men ansats betyder alltid försök. Det vill säga vi vet inte om det fungerar alls. Vi provar. Så det här är vad man kallar trial and error. Den här funktionen till exempel har ingen Taylor-utveckling. Den är inte analytisk i x lika med 0. Prova. Så den går inte att skriva så här. Och även enklare funktioner som roten x kan ha det problemet. Stora n kan man prova om det är ändligt. Men ofta är det så att vi inte kan begränsa oss till det. Och kan vi inte det utan n måste vara oändligheten, då är frågan om den konvergerar. Vi kan också prova andra ansatser än potens. Vi kan ha en annan basfunktion här som det heter. Här har vi alltså valt potensen, men vi ska kunna ha sinus eller någonting annat. Låt oss ta ett enkelt exempel. Vi sätter de här till det här specialfallet. Då får vi den här bekanta ekvationen. Förhoppningsvis vet du redan vad svaret är. Om inte annat för att du tittar på förra videon. Men vi provar med den här stora släggan här och se om vi kan lösa den här enkla ekvationen och sen genom att förstå hur det funkar kan vi sen generalisera till mer intressanta ODR. Är det en ändlig summa får vi derivera här term för term. Är det en oändlig summa kan det vara lite klurigare. Vi återkommer till det sen. Så första derivatan är det här. Andra derivatan är det här. Är du inte med på det så se till att det är det. Jag brukar ofta undertrycka gränserna på summationen om det är uppenbart för vi skriver ut det en gång tydligt. Det gör du som du vill. Stoppar vi in i den här ekvationen får vi följande allmänna ekvation. Så man går ju från 0 till stora n. Så första två termer ser ut så här. Bägge har koefficienten 0. För n lika med 0 ger 0. Och n lika med 1 ger 0 härifrån i den här termen. Så bägge de här två termerna har en koefficient 0. Och därför är det väldigt lätt att uppfylla dem. Man behöver inte begränsa a0 och a1 alls. De är fria parametrar. Man brukar säga att a2 pratar med den här termen. Så att här blir det någon slags begränsning vad a2 är. För det är mer konkret. Så gör man ett byte av summationsvariabel n, kall n till det plus 2. Och eftersom det var en summationsvariabel kan vi sedan kalla om den till n. Med andra ord, vi kan skifta n till n plus 2. Därför att de första två termerna var 0 så behöver vi inte betala några extra termer. Annars skulle vi måste skriva dit de två termerna explicit om vi gör så här. Så vad jag gjorde, jag tog så och så pack dit. Och så skiftar jag n går till n plus 2. Så vi har den här ekvationen totalt. Vi kan forma om den. Och nu är den viktiga frågan, kan vi nu sätta det här till 0? Om vi vill att alltihop här ska summera till 0. Ja, du inser kanske direkt att det är klart för något visst x kan man ha en lösning i x till den här polynomekvationen utan att det här är 0. Men det är inte det vi är ute efter. Vi är ute efter en funktion av x. Det bästa hade varit om x upphöjt n hade varit någon slags ortonormal bas som i linjär algebra. Som jag nämnde i förra videon. Att om c1, v1 plus c2, v2 så vidare för vektorer, vanliga vektorer v1 och v2 är lika med 0. Om vi har en ortonormal bas. Det räcker egentligen med en ortogonal, men ortonormal så är det snyggast. Då multiplicerar vi med V1, skalarprodukt, får vi 1. V1, V2 blir 0. Så får vi den här ekvationen som sätter C1 till 0. Och samma för varje vektor vi är intresserade av. Så att alla de här koefficienterna måste vara 0 om vi har en sån här relation. Det är det som betyder att vara linjärt oberoende. Så viktiga frågan nu är x upphöjt till n linjärt oberoende? Ja, vi kan inte ställa den frågan riktigt än.
För vi har inte specificerat vad en skalärprodukt är. Så vi har inte sagt vad betyder det att vara ortogonal. Vi såg det lite grann i förra videon. Vi kommer se det igen i nästa video. Men just nu låt oss bara fortsätta som om ingenting hade hänt. Så vi sätter det här till noll. För om varje sån här är lika med noll så är definitivt det här lika med noll. Så vi får den här relationen. Det här kallas en rekursionsrelation. Det vill säga koefficienten för n plus 2 är givet i termer av koefficienten för n. Men en given proportionalitet. Rekursion är ett väldigt spännande område i allmänhet. Rekursion i datavetenskap är något viktigt. Prova till exempel att googla ordet rekursion så får du se på vad datavetare kallar humor. Det är ganska kul faktiskt. Eulers metod är också ett exempel på en rekursion. Att man har n plus 1-värdet ges av nt-värdet med den här steglängden h. Då kallas det en differensekvation, men det är alltså en typ av rekursion. Notera att den här hoppar med två steg. Vi behöver två startvillkor a0 och a1. För a0 kommer bestämma till exempel a2 och a1 kommer bestämma till exempel a3. Nu är OD ännu mer eller mindre löst. För med det här kan vi nu räkna ut alla koefficienter i Taylor-serien. Men där det var bra med att veta mer om det, till exempel vi vill veta något om konvergens, så behöver vi hitta ett uttryck för an mer explicit än bara att, till exempel att a10, då måste man gå och stega igenom ner till a0 för att veta vad det är. Vi skulle hellre vilja ha en formel som säger vad a10 är. Så vi vill lösa rekursionen. Så a2 är a0 genom 0 plus 2, 0 plus 1, sådär. Det var lätt. a4 är a2 genom 4 gånger 3 enligt den här formeln. Men då kan vi stoppa in a2 härifrån så får vi a0, 4, 3, 2, 1 och så vidare. Så nu kan vi lösa rekursionen. Vi har provat några exempel och vi ser ett mönster. Mönstret är a för jämna heltal är a0 genom det jämna heltalet fakultet. Där p är ett heltal alltså. Det här typsnittet kallas Blackboard Bold. Det skrivs här i Tesh. Där används som en del för att simulera fetstil. Egentligen kan vi lika väl använda fetstil. På samma sätt för udda tal får man att a2p1 är lika med a1 genom 2p plus 1 fakultet. Så nu har vi en allmän lösning. Här är några allmänna tips för att lösa rekursion i andra fall. Att om exempel hade haft något sånt här så löser vi den så. Här efter något sånt här där det inte ges två koefficienter utan bara en. Då måste man hoppa över varannan. Och det definieras av semifakultet heter det. När man hoppar över varannat tal. Det är inte samma sak som upprepad fakultet. Det här är ett mycket större tal än det här talet. Så man kan säga att man inför den här notationen för att kunna lätt skriva en lösning på en sån här rekursionsrelation. Men för att återgå till vårt problem. Om vi stoppar in det här som vi hade så får vi den här lösningen. Vi ser att rekursionen inte tar slut för ingen koefficient blev noll. Det här bara fortsätter. Därför är det bara en lösning om vi gör det här ända till oändligheten. Men vi kan ju prova att trunkera. Vi tar exemplet a1 lika med 0 så vi har bara den här biten här så sätter vi a0 lika med 1. Då får vi den här Taylor-serien. Det här är om vi behåller 0, 1, 2. Det här är om vi behåller 0, 1, 2, 3. Det här är stor n lika med 4 och så vidare. Och de konvergerar mot den här röda linjen. Men som vanligt med sånt här, hur vet jag egentligen att den konvergerar mot den röda linjen? Jag ser att det går närmare och närmare. Men kan man alltid vara säker på att bara för någon verkar närma sig någonting, att det kommer att stabilisera sig där för evigt så att säga. Som fysiker vill man ofta prova så här, men det är alltid tryggast om man har någon slags bevis. Och ett sätt att testa är att gå till en symbolbehandlare. Om vi går till Maple eller Mathematica och skriver in det här. Det här är alltså inskrivet i Maple och svarar Maple så. Så är det nu bekant med den här funktionen eller inte. Men vi kan säga att om vi sätter oändligheten här så kan vi utforska det här och sätta bara de här lika med 1. För då kanske vi känner igen det här. Då får vi varje x. För det här var ju de jämna, det här var de udda. Så nu får vi allihopa. Kanske känner igen det här. Om inte så kan vi prova att derivera det. Då får vi det här och så kan vi skifta igen som vi gjorde förut. Och så får vi tillbaka samma funktion. En funktion vars derivata är funktionen självt är e upphöjt till x. Faktum att det bestämmer den här funktionen. Och det här var ju den differentialekvation y' lika med y som vi löste för att få e upphöjt till x som den unika lösningen upp till omskalering med en konstant framför. Vad händer om vi stoppar a1 lika med minus a0 då? Då får vi den här serien. Sen får vi bara minus här framför a0. Men det minuset som vi får där kan vi stoppa in här för det är en udda potens. Vi kan också fuska in ett minus här för det är en jämn potens och få den här serien. Och det är ju uppenbarligen då e upphöjt till minus x gånger den här konstanten a0. Och nu är vi klara. Vi kan nu kalla den här cosinus hyperbolicus x och den här sinus hyperbolicus av x. Och vi har insett de här två ekvationerna. Vi kan alltså lösa ut vad cosinus hyperbolicus x är och samma för sinus hyperbolicus. Nu kan vi bevisa egenskaper hos de här från Taylor-serierna. Det vill säga, vi ska tänka oss att det här är definierat som det som står här. Men nu när vi har den relationen till en känd funktion kan vi använda den relationen för att bevisa till exempel hyperboliska ettan. Den är ganska lätt att bevisa från de här två ekvationerna. Kvadrerar det där, minus kvadrerar det där, så ser jag att det blir 1.
Men som sagt, en bra övning att också göra det härifrån. Så det här är våran lärdom vi kan dra från det här enkla exemplet. Vi kan studera egenskaper hos funktioner direkt med serieutvecklingen. Eller kan vi försöka hitta relation med det här till en känd funktion, till exempel med hjälp av symbolbehandlare som kan väldigt många funktioner. Vi kan också prova att trunkera serien som approximation. Jag provade en lika med 2, 3, 4 och såg att runt 4 i det här fallet så kunde man knappt skilja en plott av den här funktionen från den exakta lösningen. Om den här serien konvergerar kan vi betrakta det som att den definierar funktionen. Ett avancerat exempel är exponentialen av en matris. Vi ska kunna stoppa in i Taylor-utvecklingen för exponentialfunktionen en matris som vi kan ta potenser av och plussa ihop få exponentialen av en matris som är användbart i många sammanhang. En annan poäng är att om vi bara är intresserade av ett visst intervall, till exempel för att vi har en fysikalisk frågeställning där det intervallet är relevant, så behöver vi bara konvergens i det intervallet. Så länge konvergensradien är utanför intervallet vi är intresserade av så är allting okej. Och med konvergensradien menar man i komplexa talplanet. Och det är ofta intressant att tänka på komplexa talplaner. Vi kommer att se det mer sen. Sen så har du lärt dig kvotkriteriet. Att man kan ju snyggt testa huruvida det här är mindre än 1. Där diskuterar med Quarry i kapitel 2. Där bör du sett förut. Där går mot 0. Därför att de här avtar ju väldigt snabbt. De är fakulteter. Om vi jämför geometrisk serie så får vi en konvergensradie på 1 kring punkten 0. Därför att de här koefficienterna är 1. De avtar inte exponent som det här väldigt snälla fallet här uppe. Så repetera lite om det med likformig konvergens. Till exempel att man inte får byta plats på gränstagning och integral i det här fallet. Det här var något som studerades på 1800-talet. En av ledarna kan man säga var Weierstrass, som ibland kallas den moderna analysens fader. Verksam vid det som idag kallas Humboldt-universitetet i Berlin. Annat intressant exempel på det så tidigare är en asymptotisk serie. Den här serien ser ut som att den börjar väldigt lugnt gå mot någonting i stil med 0,82. Om man fortsätter den så ser man att det går helt åt skogen så att säga. Så titta gärna på de här två sakerna för att få lite koll på att man kan inte bara anta att saker konvergerar. Man måste vara lite försiktig ibland. Så äntligen då Frobenius metod. Weierstrass var Frobenius handledare för doktorarbetet. Så Frobenius metod går ut på att försöka vara lite mer allmän. Så vi tar en lite allmännare ekvation än den tidigare. Och vi stöter direkt på problem som vi redan kunde ha gissat oss till i det enklare fallet. De här två termerna som bara var noll förut, de är inte noll nu. Prova själv att göra en seriensats som förut, stoppa in i den här ekvationen så ser jag att det blir de här termerna. Men det här betyder att A0 och A1 måste vara lika med 0 för att det här är ordning x upp till 2. Bägge randvillkoren är 0, det vill säga de bägge fria koefficienterna vi hade var 0, då blir hela funktionen 0. Så den här seriensatsen har helt enkelt misslyckats. Det är inte sant att det inte finns någon icke-trivial lösning till den här ekvationen. Återigen, ett bra tips att fråga en symbolbehandlare. Stoppa in det här i Maple eller Mathematica så får du svaret till Bessel-funktioner. Den typ av speciella funktioner som kommer fram i senare videon. Taylor-utvecklingen av den här funktionen vi hade ger något slags rottecken. Och det är en ledtråd. För kvadratrotfunktionen är inte analytisk i x lika med 0. Derivatan här är oändlig. Den har ingen Taylor-utveckling i x lika med 0. Så vi kan inte gärna vänta oss att en Taylor-serie är meningsfull. Så Frobenius generaliserar den här metoden lite grann. Jag väljer att ändra den här funktionen här framför för att det ska bli lite enklare samma princip. Då kan vi generalisera ansatsen. Vi gångrar bara med x upphöjt till någon potens r. Där r inte måste vara ett heltal. Vi kan då flytta in det här r om vi vill. Vi deriverar som förut. Men nu får vi lite allmännare ekvation. Det här är vår ekvation nu. Och det som nu motsvarar det vi hade förut är att det här kommer nu så att säga att prata med det här. Medan den här exponenten som kommer från den här första termen. Den bidrar inte till den första termen i utvecklingen i serien i n. Så det här är ekvationen vi får. Det här är det som blir. Det här kallas startekvationen på svenska, initial equation på engelska, enligt den här ordboken. Och lösningen är en dubbelrot, det vill säga vi måste ha roten ur x framför här. Vi såg från symbolbehandlingen att vi borde vänta oss något sånt här, men nu har vi alltså räknat ut att potensen här ska vara en halv. För att förstå det här måste vi införa lite ny terminologi som Frobenius alltså använder sig av. Ta den här ODN, fråga mig inte varför jag bytt notation här, det finns många olika notationer, det finns y och så vidare. Det är bara att leva med. Om a i x0 är 0 så är x0 en singulär punkt. Vi ser att det som händer är att den här koefficienten blir 0 så sjunker så att säga ordningen av den här differentialekvationen. Den ändrar helt karaktär, därför kallas det en singulär, en väldigt speciell, unik punkt. Medan en gammal vanlig punkt, en ordinär punkt, är när den här funktionen inte är 0 i x0. Det visar för praktiskt att dela med stora a så har vi bara de här två, p och q. Då kan vi säga att om x0 är ordinär punkt är konvergensradien för serieansats för f i punkten x0. Konvergensradien är minst som den minsta konvergensradien för de här två funktionerna p och q.
Och det finns många exempel på det i boken. En alternativ sats är avståndet från x0 till närmsta singulära punkt. Det här är två alternativa sätt att förutsäga vad vi minst kommer att ha för konvergensradie för den här serieansatsen. Men nu kan vi dela upp singulär punkt vidare i reguljär singulär, som är om P högst har en enkel pol, Q högst har en dubbelpol, annars är det en irreguljär singulär som alltså är värre. Så länge de här håller sig relativt trevliga, högst enkel pol, högst dubbelpol, så är det reguljär singulär. Notera att det här står fel i Macquarie, det finns en bra errata sida här. Här är ett exempel, vi tar ekvationen vi hade. Vi ser att P är 0 i det fallet och Q har en dubbelpol i x lika med 0 överallt, annars är det ordinär punkt. Men det här är en reguljär singulär punkt i x lika med 0 för den här ekvationen. I allmänhet kan man säga att startekvationen här för lilla r kommer att vara nt-ordningens polynom för nt-ordningens ODE. Här kommer ofta andra ordningens ekvation så här. Vi kan få rötter. Om bråkdelen av de rötterna är olika så är Frobenius metod direkt en oberoende lösningar. Om de skiljer sig med heltal kan en logaritm behövas, som det var när vi hade en dubbelrot för en karaktärisk ekvation, när vi använde reduktion av ordning. Och det här står väldigt tydligt listat i Macquarie på sidan 597. Tänkte avsluta med en liten fördjupning. Weierstrass hade också en annan Fuchs. Man kallar en ordinär differentialekvation som bara har reguljära singulära punkter för fuchsisk. Hilberts 22 problem, titta gärna på listan på Hilberts problem, har varje uppsättning singulariteter med specificerade egenskaper, så kallade monodromi, en fuchsisk ordinär differentialekvation. En modern version av det problemet är det här som är än idag relevant. Och vi ska återkomma lite grann till fuchsiska ordinära differentialekvationer för tre reguljära singulära punkter, som är hypergeometriska ordinära differentialekvationen.